offside. Ta kant, Igor, Igor, bakom dig. Är du trött? Jobba vidare, broa! Kör!
Det gör 2-0 mot Majepre på plan A. Gå, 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 Tony. Pressa, pressa. Bra, Igor. Bra, Igor. Nej, vad fan. Tillbaka Rossi! Spela bollen! Kom igen nu gubbar! Så kommer rygg här också! Bra! Skriv upp den här steg och ta markeringen! Dennis! Bakom dig! Dennis! Bredda Tony, bredda Tony, bredda Tony, bredda, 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 nu pass, pass! Igor.
Det går till 11 minuter. Det är bra, Igor. Thank you.
på nu också. Hej! Kom med här, kom med. 16, kamp, kamp. Kom på dem! Kolla, kant, kant, kant! Gå nu, Tony! Nej! Bra, Hugo. Kom igen, Tony. Bra, Tony. Kom igen, Alex, fart! Bra,
Igor, vad gör du? Hoppa, är du med? Ja, kör.